Ja, nu sitter vi här och undrar om ni har blivit yngre. Har ni det? Martina, har du blivit yngre? Ja, det har jag. Ja. Ja, inte för att vi har mätt, men jag känner mig yngre. Du känner det som räknas. Absolut. Förra gången så sov du mycket bättre. Mm. Hade du börjat sova bättre, ska vi säga. Mm. Ja. Det håller i sig, men jag känner mig också mycket piggare. Mm. Jag hattar omkring som en liten hustomte på teatern och hemma. Du ser väldigt sådär. Ja, men jag känner mig faktiskt glad. Mm. Och då vet man inte hur saker och ting hänger ihop. Men det enda som har förändrats är ju att jag har börjat träna. Mm. Så vi kan också säga vi ska att det titta det. På, för du gör en ganska rolig träning. Vi ska titta på det sen. Ja. Karin, ja. Jag känner ju att jag blir yngre och yngre. Men jag har haft en liten svacka och känt mig lite gammal och misslyckad ett tag. Men alltså... På vilket sätt? Nej, men jag har varit på gym för första gången nu. Mm. Och det är en stor utmaning när man har varit utmattad. För där finns alla komponenter som är jobbiga. Det vill säga det är ganska högljutt, det är starkt ljus, det är mycket folk, det är slamrigt. Det, är liksom, det har varit stort för mig att ta mig in på det här gymmet. Och det gick väl så där kan man säga. Ja, berätta. Ja, men det låter så konstigt. Jag kan stå på scen liksom, framför 2000 människor och improvisera, inget problem. Så ska jag smyga in på ett gym och då blir det plötsligt jättestress och svårt. Jag har ju styrketränat då på utegym och det var en liksom, att komma över det var svårt, men det gick. Och nu var det då förra veckan så skulle jag verkligen liksom, ta mig in på gym och göra mina övningar som jag har förberett länge i månader. Och det var svårt. Jag fick panik. För att det är så rörigt och högljutt. Och rörigt stressigt. Och högljutt. Jag tänker att alla tittar på mig. Det gör de ju inte såklart. Jag är det. Och så det med prestation. Ska jag klara det här nu? Vad händer om jag inte klarar det? Vi kan ju titta på bilder. För du räknade lite fel där också. Ja. Du missade att stången väger faktiskt 20 kilo i det här marklyftet. Jag vet inte ens om jag... Tittar du mycket? Jag gör rätt här verkligen ens en gång. Ja, men så där långt ser det... Rätt okej ut. Och du kör för fullt 60 kilo och bra 40. Ja, så jag lyfter alltså 60 kilo. Och då ska man ju veta att jag började i februari när jag började det här projektet med att vicka på tårna. Ja, så att, du fick göra mer faktiskt. Nej. Du ville det, men du fick inte. Jag fick, och den här bilden ser man. Titta, ser ni att min rumpa åkte upp? Alltså den, jag är helt fascinerad. Men i alla fall... Nej, men alltså, jag fick panik där så jag glömde bort att räkna och tänkte bara, jag gör mina övningar snabbt. Så jag kommer härifrån. Sen kom jag härifrån och så fick jag väldigt träningsverk. Och det här är ju varning, man ska ju inte lyfta för tungt. Nej. Men jag som sagt var, hade panik så jag bara lyftade på 40 kilo som jag skulle väga. Jag glömde att stången vägde 20, så jag lyfte 60 kilo. Utan att veta. Jag är ju fantastiskt stark. Det är starkt, superstark. Men det är som när du och jag har tränat, jag vill inte veta hur mycket jag lyfter, hur mycket du lägger på. Nej. För det är någonstans så börjar det ju sätta stopp i huvudet också. Mm. Jag tänker här också är ganska bra grej. Så, som du säger, du kommer till gymmet, du är stressad. Och det här är ju någonting som många upplever, utmattade eller inte. Mm. Men just för utmattning, att man kanske faktiskt kanske sätter på sig ett par hörlurar så att man isolerar sig lite grann. Precis. Ja. Hitta ett ställe på gymmet som är lite lugnare. Mm. Alltså in i ett hörn och gör sina övningar. Och alla är väl väldigt upptagna av sig själva, så det är inte så många som tittar på så det. Så är det precis. Det är ju faktiskt, alla är väldigt upptagna av sig själva och det de ska göra. Så att... Men måste man gå in på sådana där stökiga ställen då? Och tänker, det har ju varit ditt problem. Du behöver väl lite lugn och tysta. Ja, det säger folk till mig också. Måste du in dit? Ja, men så här är det. Jag bor jättetrångt. Jag har en pilatesboll och den får knappt plats. Vi snubblar på den varje dag. Mm. Jag tror inte grannarna skulle gilla om jag hade tyngder där. Mm. Och om jag ska hitta ett hållbart sätt att träna så måste jag in på något slags gym eller där det finns någonting. Och framförallt nu när det blir regnigt och snöigt och det går inte att vara på mitt utegym. Ja, måste man träna för livet, tänker jag också. För det är också resten av livet vi förbereder oss för. Så är tung styrketräning väldigt bra. Ja. Av många olika anledningar. Vi ska gå in sen på Martina, men kan vi bara stoppa det lite? För att det har ju kommit ny forskning hela tiden. Om få lyft och tungt är det bästa man kan göra. Precis. Inte minst när man blir äldre. Ja, nej, precis. Utav många orsaker så tung styrketräning sagt är... Inte stå med några fjutta. Nej, men inte stå och fjutta, precis. Men man måste också börja någonstans. Ja. Och det är väl där vi kan se liksom, både... Ja, men Martina som har kommit igång nu, vi lägger grunden på ett hus.
Martina fjuttar nu. Men vi måste fjutta och skapa funktion och lägga grunden. Bygga liksom grundstommen på huset. Mm. Karin som har varit igång lite längre här nu då. Där ligger grunden redan, så nu kan vi börja bygga vidare på väggar och så vidare. Bygga ett starkt hus. Vi har några grafer här. Det står dels att det är aldrig för sent att börja styrketräna. Precis, det är aldrig för sent att börja styrketräna. Det är aldrig för tidigt heller, ska man kunna säga. Men en gammal person eller en äldre person kan faktiskt fortfarande ha stora vinster av att styrketräna och framförallt att bygga muskelstyrka. Det handlar inte om volym och stora muskler utan muskelstyrka för funktion i vardagen och livet. För att livet. Inte ramla och skada sig. Ja, men precis. Undvika fall och så vidare. Mm. Precis. Ja, men genom livet så har vi kroppsliga förändringar. Vi når en peak vid 20-30 års ålder någonstans och därefter så kommer vi att tappa styrka, muskelvolym. Det är så det ser ut. Med hjälp av styrketräning så kan vi bibehålla styrkan och till viss del också muskelvolymen. Gör vi det så behåller vi funktion. Gör vi det inte, så som vi ser på bilderna, då kommer vi tappa funktion. Och med tappad funktion så kommer också osäkerhet. Vi vågar kanske inte, som nu i Stockholm har första snön fallit, det börjar bli halt. Man kanske är rädd för att gå ut, för att halka. Och då blir man isolerad, hamnar hemma och med det kommer påfrestningar på psyket, tänker jag också, av depression. Och det har ju visat sig då när man har testat de här studierna på äldre att det är några få repetitioner. Precis, när man sedan har klarat av det där fjuttet. Så att man gör rätt. Ja, precis. Men grunden måste alltid läggas, tänker jag. Och som jag som är brinnande klimakterium, jag måste också, verkligen jobba på så att jag har det här. Men sen kan jag väl tycka att kan du fixa en kedja med utmattningsanpassade gym som är en slags mjukt, tyst, mörkt. Första lådan är öppen. Ja, men typ som ett bibliotek. Ja, kanske med böcker. Ja. Fast man också kan gymma. Det är underbart. Det vore helt fantastiskt. Om vi då är inne på det, du som är kultursvängen och världen. Du har ju skrivit roligt och poddat om att folk undrar vad du håller på med i dina kulturkompisar. Man ska vara en sån där kedjerökande bleksmal typ. Ja, nej, men och det där hänger ju ihop med en hel kultur där man gör skillnad på det som är ytligt och handlar om kroppen och det som är cerebralt och emotionellt och handlar om destruktivitet. Alltså det finns ju en idiot föreställning som börjar långsamt lätta, men som väldigt starkt när jag började jobba med teater till exempel, att destruktivitet och till och med apropå MeToo, att bete sig illa mot andra människor har någon sorts koppling till konstnärlighet och konstnärlig verkshöjd. Det är naturligtvis bara... Hur har de reagerat nu då på att du... Trams. Folk är väldigt finkänsliga. Okay. De flesta säger ingenting. Nej. Och jag brukar ju få när jag lägger ut Instagram-inlägg och sånt där om andra saker, så skriver folk allt möjligt, mina skådespelarkompisar, åh vad fin, rolig bild du la ut. Som jag lägger ut någonting att jag tränar mina gummiband eller så, då är det någon sån här artig tystnad. Vi ska inte reta Martina för att hon tränar och så. Ja, och då kopplar man det hela tiden med vad då, banta, bli smal? Ja, dels är det väl det, någon idé om att banta och bli smal, vilket jag är totalt ointresserad av att göra uppriktigt sagt. Och två då, att jag på något sätt har blivit någon sorts antiintellektuell hurtbulle. Du har gått över till andra sidan lite grann. Och då vill jag bara påpeka. Ja. Joyce Carol Oates, en av världens främsta författare, går på gym varje morgon. Och hon är typ 8. Ja, och har hjärtproblem och måste gymma. Liksom. Haruki Murakami har skrivit en hel bok om att springa. P.O. Enquist i sin krafts dagar, sportfåne. I could go on and on. Det är jättemånga, det är bara det att inte prata så mycket om det. Och det är viktigt att säga att det är klart att man behöver livserfarenhet för konstnärligt skapande, men man behöver inte misshandla sig själv och man behöver inte vara dum mot andra människor heller för att vara en stor konstnär. Basta. Och då kan du få säga också, eftersom du har haft premiär med lysande recensioner. Berätta. Nej, men vi har haft premiär på Födhora av mig, regi mig i rollen Lo Kauppi, om en kvinna som försöker ta sig ur prostitution och missbruk. Och det är på
på Teater Brunnsgatan 4. Och se den. Mm. Hörrni, men nu ska vi titta vad du tränar. För du tränar på ett... Det går att göra precis vad som helst, bara man tränar. Eller hur, Micke? Ja, precis. Bilder, hur du tränar. Här är på gymmet i och för sig. Exakt. Där gör vi men armhävningar upphöjda. Mm. Och lite enklare helt enkelt. Så ett bra sätt att börja armhävningar på. Här har vi marklyften som jag pratar så mycket om. Som man kan göra hemma, kan man göra hemma. När man bor trångt. Här gör vi det med gummiband, precis. Mm. Någonstans här så kommer ju liksom, som sagt, belastningen av gummibandet kanske inte räcka till. Och det är då vi måste på något sätt vidare. Ja, och de här armhävningarna, de kan man ju göra hemma också. Hemma gör jag dem mot knä. Mot fönsterbräda. Ja. Man kan göra dem mot köksbänken när man lagar mat. Mm. När pastan kokar. Exakt. Mm. Fullkornspastan då naturligtvis. Och där ror vi. Där sitter vi och kör rodd, stärker upp ryggmuskulaturen framförallt, hållning. Det där är väldigt skönt. Mm. Och så ska skulderbladarna skulderbladen ska mätas ihop och nypa där bak. Det är en skön känsla. Se vad duktig jag är. Du är så duktig. Och sen håller du på och dansar också. Ja, jag dansar. Vi måste visa dem bilderna. Ja, vad håller du på med? Ja, där blir jag filmad då av min dotter som tycker det är väldigt kul. Jag leker alltså Dirty Dancing här. Jag hör inte musiken, men det är... Ja, det är den där The Time of My Life. Den är väldigt bra att dansa till. Nej, men grejen är att i hela mitt liv, eller sen jag var kanske 10, jag dansade ju jazzdans när jag var liten. Och min favorit-tv-serie var Fame, ja, I'm gonna live forever. Och så älskade jag hur Pernilla Wahlgren dansade med Emilio Vito. Liksom. Och sen så också naturligtvis A Chorus Line, som är en av världens bästa filmer. I am a dancer. Så, och nu så, går du in och gör allt det där. Ja, jag betraktar mig själv som egentligen a dancer. Och då så är Micke skrivit till mig att jag, om jag vill dansa istället för att gå på promenad någon dag, så går det precis lika bra. Mm. Och jag har ändå ett ganska stort vardagsrum och ganska stökigt, så att man får naturliga hinder att hoppa över och sådär. Så att det är fruktansvärt roligt. Och jag leker lite att jag har huvudrollen i en film om en 44-årig kvinna som bestämmer sig. Hon har alla odds emot sig, men hon ska till Broadway. Och så tränar jag för det liksom. Ja, härligt. Men det är väl det man kan skicka med liksom, att den här att all rörelse är bra rörelse, och det har man kanske tjatat om innan. Mm. Jag tror aldrig jag har fattat att det verkligen är så, att dans, att vad som helst, bara man rör sig lite grann. Ja, det måste inte vara en uppoffring och jättetråkigt. Nej, man måste men inte vara. Jag tänkte att jag bodde 134 trappsteg upp, så när jag gick 2 gånger om dagen så hade jag gjort mitt pass. Ja, men det är alla de här små, de här många bäckar små, många bäckar små leder till bättre hälsa och välmående. Så kan man ta kassan och gå så här också när man handlar. Åh, så har man gjort det. Det är jätteroligt. Mm. Hörrni, vi ska bli kul att se resultat sen också. Mm. Ja, och Micke har lovat att jag kommer vara en av dem som står i gymmet och stönar när vi är klara med den här säsongen. Alltså att jag kommer vara så trygg att jag kommer så här... Ja. Alltså det återstår att se. Jag tror inte det nu. Vi har rivit muren in. Nu ska vi liksom bara sopa rent och sen... Vad har jag sagt till dig då? Du kommer ju kunna göra flashdance-hoppet. Men man har så mycket att vinna. Om det inte är Broadway så är det till ett långt bra liv. I alla fall en fungerande bäckenbottenmuskulatur. Och starka armar. Ja, det ska bli kul att se vad resultatet blir. För det är ju så, vi har pratat i början av diabetes 2 här. Mm. Och det här är verkligen något man kan göra för att förhindra att få det. Eller bli av med insulin. Verkbar medicin även för det. Hörrni, du som är uppe i hypokondrik. Men det här är jättebra. Tack för att ni kom, alla tre. Och vi fortsätter att följa er.